igång med briefingen. Ja, det här är alltså uppdrag 4. Vi avhandlar dem relativt snabbt. Och på tal om snabbt så är det titeln för dagens uppdrag, snabb infiltration. Vår flygare evakuerades även om de fick vänta på en ny helikopter. Den amerikanska besättningen glömde slå i hjulbromsen vid landning och ett stycke helikopter kanade ner för berget. Som tur är skadades ingen, de två piloterna var ensamma kvar i helikoptern och var rejält fastspända. Uppdragsspecialisten och räddningsstyrkan lyckades ta sig ut precis när den började rulla. Amerikanerna undersöker vad som gick fel, men det är inte vårt fel. Vi noterade hög träffsäkerhet med robot 75, vilket är precis varför vi är här. Nu ska vi testa ännu ett av våra vapen under krigsliknande omständigheter, vilket aldrig tidigare gjorts med just robot 05. Vapnet är visserligen gammalt men finns fortfarande i förråden, och om stormakt röd kommer på besök kan vi hamna i en situation där det är den eller inget. Fiendens underrättelser fortsätter att vara av hög kvalitet. Vi avser att slå till mot en depå, men våra egna underrättelser har avslöjat att fienden vet att vi är på väg och har satt upp en spärr av luftvärn och flyg för att skydda depån. Problemet är att om vi ställer in anfallet så kommer vi avslöja att vi har en källa i fiendens läger, och därför kommer vi att genomföra anfallet. Varje grupp har sin egen depå att anfalla. Varje depå är 3 grupper med byggnader. Om möjligt ska piloterna fördelas så att de kan anfalla varsin grupp av byggnader. Övningsledningen har, på grund av Airfix, hört en hel del rykten om hur galna svenska piloter flyger mycket lågt och har därför gett oss en infiltrationsplan som kommer ge oss möjligheten att visa att detta inte är överdrifter. Vi kommer därför ta en alternativ väg in i övningsområdet, genom en ravin, över en sjö och komma in från ett oväntat håll. Väl på plats kommer vi att använda robot 05. Under tiden som vi gör det kommer egna styrkor nedkämpa fiendens luftvärn och flygplan. Notera att detta är lika mycket övning som test av robot 05 under krigsliknande förhållanden. Avfyra därför båda robotarna mot målet, även om detta ser nedkämpat ut. Ta det här tillfället i akt. Det kanske inte kommer igen. Och det hoppas vi på. Genomförande. 2 stycken robot 05. En stödkapsel. En motmedelskapsel. 2 stycken robot 24J och bränsletank. Kontrollera navigation. Notera att vi inte startar på Nellis utan vid Laughlin Airport som vi har flugit till för någon timme sedan. Enfield startar självständigt. Planen startar gruppvis från startbanan när de är klara. Vi kommer svänga direkt mot brytpunkt 1 som ligger vid början av ravinen. Vi ska följa floden på lägsta möjliga höjd och använda ravinens väggar som skydd mot fientliga luftvärnsbatterier som försöker få låsning på oss. Vid brytpunkt 2 passerar vi in över sjön och upp mot Sally Corridor. Brytpunkt 3 är fencing. Vi förbereder för anfallet. Och brytpunkt 4 är, you guessed it, målpunkt. Efter slutfört anfall går grupperna mot brytpunkt 5 och man tar beslut angående Lincoln eller återvända till Nellis. Som ni ser så kommer det vara en diger flygtid här. Majoriteten av vår inflygning mellan brytpunkt 1 och 2 finns inte ens med på kartan. Utan flygningen till just brytpunkt 2 kommer att bli den knepigaste delen, eftersom vi kommer behöva svänga, väja och på annat sätt undvika att krascha mot ravinen. Notera också att i slutet av ravinen så finns det en stor damm. Den bör ni inte krocka in i, för då kommer amerikanerna tycka att vi förstör saker för dem. Det vill vi inte. Grupperna, precis som vanligt. Inga ändringar där, förutom att Rabbit sitter som flygstridsledare och somliga har tydligen tagit bondpermiss. Reglerna ska ni vara bekanta med vid det här laget. Om ni inte är det kan ni alltid ta en extra titt på dem. Ni kan få 3 poäng för det här genomförandet. Om ni träffar målet med båda robot 05 får ni 1 poäng. Om en flygförare flyger igenom ravinen utan att flyga högre än väggarna får de poäng. Det här kommer jag ha lite överseende med. Därför att ravinen är inte en ravin hela vägen. Men man ska i alla fall försöka följa floden. Så länge man
lyckas med den detaljen utan att krascha och utan att bli beskjuten av luftvärnet så kommer jag antagligen att ge poäng för det. Och som sagt, att ta planet hem säkert till Nellis eller om vi har tidsbrist Lincoln, det ger poäng. Eftersom, och anledningen till att vi lägger till Lincoln i det här, det är därför att landning på Lincoln egentligen är svårare än att landa på Nellis. Jag öppnar fältet för frågor. En till ett där, barn. Så det ska jag göra så, men tänk på att ska jag inte ha någon, eller inte kan ta det på ögon, så värvanen är värva mot dem där, inte värvanen, så. Titta inte på ert navigationssystem. Följ bara vattnet så kommer ni rätt.
kommer dammet. Var beredd att stiga när ni ser bron. Vad så ni vet. Folkmassa på bron dessutom. Ja. Har 30 km kvar till målet och påbörjar inflygning för anfall. Enfield 4 inbound från öst. Enfield 3, ni har 14 km till målet. Yes. Det är på grund av flygtid. Vi har visuellt målet just nu. Målet är de tre barackerna rakt fram. Jag tar det vänstra byggnadskomplexet, förstår du? Det är tre stycken i komplex. Ja, och jag tar det vänstra. Då tar jag det här och så har vi. Jag har fått iväg. Jag kommer att bygga vända för jag vet inte vad jag ska fortsätta. Shoot it up to your chest, shoot it up to your chest. Det är inte någon speciell byggnad man ska fortsätta på eller va? Ja, vita byggnader som vi ska fortsätta på. Alltså, du säger att det ska vara tydligt, men det känns som att vissa av dem ska man inte skjuta på. Men jag skjuter på. Enfield Winchester återvänder till bas via brutpunkt 5. Jag går tillväg. 20 går in för anfall, samma måltavla. Thank you.
Stanley's Tower, Elfit 1, two ship inbound runway 21. Mendez Tower, circuit of backing. Alla Enfield, håll utkik efter landade F-16. Jag tror att israelerna är lite förkna på mig just nu.